Andreas Jonerholm, Årets ledare i Parasportgalan 2019. Hur känns det när jag säger det till dig? Det känns häftigt. otroligt stolt. Um, när du fick höra ditt namn här nere alldeles nyss, vad, vad var det för tankar som flög genom huvudet? Um, shit, vad ska jag säga? <laughs> du hade inte planerat någonting? Nej, det hade jag inte. Men det gick bra ändå, eller? Ja. Det brukar vara frågor och det var den här mm. gången också. Så att... Och det är det ju här också. Eh, vad skulle du säga symboliserar en bra ledare? Eh, för mig är det någon som hjälper gruppen eller atleten som man har, men utan att själv synas. Hur skulle du säga, hur kommer det sig att du har blivit en så pass bra ledare som du faktiskt har fått bevis på att du är här idag? Eh, jag, jag har alltid lyssnat på de aktiva och försökt hjälpa dem med deras satsning och aldrig sett med, satt mig själv i första rummet utan alltid de aktiva. Mm. Ja men ni har ett fantastiskt landslag som har tagit mängder med medaljer. Eh, hur ska ni göra för att utvecklas ytterligare nu, hade du sagt? Eh, det handlar om att få in fler. Eh, utveckla de vi har, behålla de ja, gamla rävarna, eller vad vi ska kalla dem. Även om de är ganska unga, men i simsammanhang börjar de bli gamla. Eh, och få in nya. Så att vi har eh, tre nya klassningar på gång här i april. Så att vi ska fortsätta. Eh, till sist då, har du någon förebild, någon ledare som du har sett upp till genom åren? Jag har många, men kanske inte på det sättet som många tror. Eh, jag har ingen specifik som jag vill härma, utan jag har kanske 10-12 stycken som jag väljer hur jag inte ska vara som. Mm -hmm. Det är så istället, så det är ditt tips att ta inspiration, fast ändå inte, eh, av andra ledare så att säga? Ja, precis. Grattis än en gång till priset Årets ledare. Tack så mycket.